Minns lika viktigt med design och hur liksom upplevelsen av liksom, grafiska högsta. Okej. För inpassage använd passerkort. Ja, men efter 5 stänger du i alla fall. Jag går ju inte till dig. Alltså, jaha. Du fixar. Bra. Ja, okej. Okay. Vi ordnar här också. Ja, bra. Hej. Only this one goes down. Built Modernize 2007, by goodness. No one's auto goes down here. But I'm stuck. Tack. Ska du upp eller? Ja. Den var ju låst så. Ja. Så. Tack. Kör upp. Never leave the elevator in the basement. Because you will be stuck down here then.